Vi ska nu tala om det akuta omhändertagandet av en brännskada på akutrummet i ett ABCDE-perspektiv för att ge ytterligare klarhet och struktur. Det viktigaste budskapet här är att samtidigt trauma mot skalle, thorax och buk har prioritet. Det har hänt att man har missat detta. Till exempel ett högenergitrauma i form av en bilolycka där bilen sedermera fattat eld. Och brännskadan har varit så uppenbar vid patientens inkomst till sjukhuset att brännskadan har så att säga, kommit i förgrunden. Om vi tittar på A, då är det luftvägen. Då är det ju så att man kan få en svullnad i svalget genom en direkt värmeeffekt. Och det kan inkludera en termisk epiglottit. Och så kan man få ett kollateralt ödem till följd av brännskadan i halsområdet. Detta ger en svullnad som hotar att komprimera luftvägen. Svalgtub eller nästub, så kallad kantarell, det är inte tillfyllest. Man måste ha beredskap för en endotracheal intubation. Och är det på det viset att man har mycket stor brännskada som kräver ett långvarigt omhändertagande, så ska en tracheostomi övervägas på ett tidigt stadium. Andningen. Då är det som så att man har en direkt värmeeffekt i övre luftvägarna och man har en kemisk effekt i nedre luftvägarna. Och detta påverkar förmågan att tillgodogöra sig syrgas och eliminera koldioxid. Andningen påverkas också av den djupa brännskadan över thorax. Och så rör det sig om en stor energikrävande brännskada. Och oftast orkar inte patienterna att andas. Och då blir åtgärderna en assisterad andning. Och man måste göra en eskautomi över thorax. Det är tillämpligt. Och man ska ge syrgas. Och ska man följa utvecklingen i luftvägarna med täta bronkoskopier. Vi kommer till B. En brännskada blöder inte. Och primärt är den centrala cirkulationen stabil. Men sekundärt uppstår hemodynamiska rubbningar till följd av ökad kapillär permeabilitet. Perifer cirkulation är hotad vid cirkumferenta brännskador. Och åtgärderna blir en vätskesubstitution enligt Parklands formel och eskautomier på extremiteterna. Och vad det gäller medvetandet av patienten så är det så att initialt är brännskadepatienten vid fullt medvetande. Men medvetandet kan påverkas sekundärt till följd av de hemodynamiska rubbningarna, den respiratoriska insufficiensen och uppseglande infektioner, kanske rent av sepsis. Och det är därför väldigt viktigt att om en patient ska transporteras från ett sjukhus till ett annat så ska detta ske omedelbart. Därför denna förändringen inträffar vanligtvis efter 2-3 dagar. Vad det gäller exposure, punkten E, så är det en helkroppsundersökning för bedömning av utbredning enligt NIA-regeln och djup. Och dessutom så ska ju patienten så att säga kylas med sval handdusch och skadan ska dokumenteras fotografiskt. Så småningom blir det aktuellt med en bandagering, dock inte ansiktet. Och så småningom, om inte skadan läker av sig själv, är det täckning med delhudstransplantat. Jag ska kort också tala lite om övriga skadetyper. Här har vi en bild på ett barn som har kommit i kontakt med en strömförande ledning. I själva verket var det en dammsugare som blev strömförande. Och det var till och med på den tiden där det bara var 110 volt i vägguttagen. Så även en sådan mindre skada kan ställa till en stor vävnadsförlust. Mycket värre blir det naturligtvis om man kommer i kontakt med SJs högspänningsledningar. Då är det så att extremiteten koagulerar helt och hållet och en snar amputation är nödvändig. Och så har vi frätskadorna där den typiska skadan är
den av cement. Och cement är basisk. Och ligger man då på knäna och jobbar med vad man ska säga, sitt betongarbete och inte tillräckligt skyddad, så får man faktiskt en allvarlig så att säga, frätskada av det. I det här fallet rör det sig om en tredjegradsskada med ett svart nekros av huden över knäna. Det ni ska känna till att vid exposition av frätande ämnen, och det gäller både syra och bas, så kan hudytan spolas med vatten under 4-5 timmar. Det på något sätt lindrar fräteffekten. Men har man hamnat i den situationen att nekrosen är etablerad, då så har det naturligtvis ingen nytta. Motsatsen till brännskada skulle i så fall vara en köldskada. Och med de mildra vintrarna vi har här i Skåne så är detta sällan förekommande. Och jag har faktiskt inte sett någon på många årtionden skulle jag vilja säga. Men här rör det sig om en perifer vasokonstruktion och en successiv mumifiering utav tårna som sakta men säkert så att säga, faller av den ena efter den andra. Och här finns ingen aktiv plastikkirurgisk eller ortopedisk behandling initialt, utan det blir lite grann utav en, vad man ska säga, tillfixning utav vävnaderna i ett lite längre perspektiv. A, B, C, D är terminologin medger att man får fokus på de riktigt viktiga sakerna. Viktigt också att patienten mår ofta bra när de kommer in. Men man ska inte låta sig luras av detta. Snart kommer effekterna utom av de omställningarna efter brännskadan. Och en snabb försämring av tillståndet inträffar icke sällan.